cyklar på erotikens ocean. Jag klarar alla släkta fyrar på erotikens ocean. Ho sognato una città, il suo nome non lo so. Era tanto bella che voglio darle un nome. El Dorado. El Dorado. Un vento soffiava lontano, un ragazzo mi ha preso la mano. Negli occhi suoi d'oro, il colore del grano. Sopra questo pianeta che scintilla nel sole, tu continui a cantare le canzoni d'amore. Ma c'è un modo diverso di pensare al domani. Il futuro è già qui, io lo voglio così. El Dorado, oh, oh. Solen stiger över världshavet. Eldorado är på drift. Ja, solarna, de vita dvärgarna och de röda jättarna stiger ur världsalltet nu. Kosmos kluckar. Genom en alldeles ny metod har vi utvecklat konsten att driva med roddbåt genom rymden. Man använder ytspänning och kapillärkrafter. Man kan ju alltså driva med strömmen. Strömmarna genom vassen. Och jag tror vi ska driva in i det här asteroidbältet. Här ser det väldigt mysigt ut. Jag tror vi ska kasta ankar. Se upp för neutronströmmen nu, grabbar, så vi inte har den där kolben. Vi går i land där, tror jag. Vi dukar upp i lilla Van Allen-kratern och så tar vi fram termoskaffe och medvurstmackor och så aktiverar vi serveringsrobotarna. Och Saturnus-paletten. Sailing. Nu originalet med The Sutherland Brothers. Simmande söndag. Sista sändningen i siden innan sommaren. Där får vi en stor, stora fyren brakar oss jättesignalen. Janne Färm har nått målet. I onsdags satt jag och pratade universum med Anders Palm, frilansjournalist, specialitet, populärvetenskap, teknik och rymden. Jag tittade på alla hans artiklar, urklipp, böcker. Jag blev bjuden på kanelsnurror. Och jag började lite försiktigt med frågan, hur stort är universum? I teorin talar man om möjligheten att flyga fortare än ljuset. Och kan man göra det så kan man också resa i tiden. Och då finns det en partikel som heter tachyon. Och den här lilla partikeln, det är ingen som ännu har sett den. Den finns på pappret. Får man tag i den här partikeln på något sätt, då är den ett bevis för att det går att resa i tiden. Om en ung människa, 20-årsåldern, startar som rymdpilot från jorden, så kommer han att sitta och vara 70 år kanske eller så, när han når fram till universums yttersta gränser. Om han flyger i ett rymdskepp som flyger med ljusets hastighet. Och det är väldigt konstigt detta. För att på jorden har det då gått 14 miljarder år. Kanske vi ska säga det också, att ljusets hastighet det är 300 000 kilometer i sekunden. Att man måste ha fantasi, den saken är helt klar. Om man ger sig ut i rymden. Där ute händer det så mycket konstiga saker. Konstiga saker? Kan det möjligtvis vara andra varelser?
annat liv någon annanstans där ute i universums all oändlighet. Då är det mycket enkelt liv. Det är bakterier och det är mossar och lavar och det kan bli bästa. Men det är inga kul liv. Jag har ju själv tänkt det här. Bläckfisken till exempel är ju väldigt skojvår. Så man ser ju en sån här science fiction berättelser ofta. Hjälten med strålpistolen. Och den lättklädda tjejen va. Och så monstret. Ofta då med tentakler och grejer som slingrar sig till både höger och vänster. Mm. Nu är det där inte... Man skrattar lätt åt detta, men det ligger något bakom detta. Bläckfisken är en väldigt skojig varelse som är klokare än man har klart för sig ofta. Va? Och det finns ju den här mystiska jättebläckfisken som kan bli 2 ton tung och 16 meter lång. Och som lever nere i havet och som människan vet ytterst lite om. Den är klurig den där rackan va? Och det är mycket möjligt att den är skojigare och klokare än vi har klart för oss. Och igen som en förlängning av detta ute i rymden så varför inte sådana varelser? I en virvel av volt och vatten. Och vida vatten och heta horisonter dras du in i Eldorado. Du har hört Glenn Frey, han är från Eagles. Här med All Those Lies. Nu kommer det en protonblimp på panelen här igen. Frilansjournalisten Anders Palm. Det är med honom jag sitter och pratar rymden. Han har inte bara skrivit över 9000 artiklar och 9 böcker. Han är också en av de ytterst, ytterst få civilpersoner här på jorden som har tillstånd. Ja, man kan säga körkort för NASAs månbilar. Lyssna, det här hände för ett tag sedan. Då ville jag köpa eller hyra en sån bil, va? Och sen får jag till USA och jag fick alltså då prov. Jag fick instruktion och så vidare. Jag fick verkligen åka ordentligt i en sån här bil i Kennedy Space Center i den stora rymdbasen. Och sen begav jag mig upp till NASAs högkvarter i Washington. Och gick in där till de höga cheferna och framförde min önskan att få köpa eller hyra en bil. Och det var kalla handen. Då NASA är en seriös organisation och de hyr inte ut sina månbilar. Jag tjatade. De hyrde inte ut. Men de sålde inte. Det kostade 50 miljoner kronor styck. Men jag gav mig inte som journalist. Jag höll på och bråkade där ett par dagar. Och till slut tröttnade de på mig. Och då fick jag ett intyg. Jag fick låna bilen. Jag fick låna den i 14 dagar. Under förutsättning jag ställde tillbaka den. Och den lämnades tillbaka i det skick. Fullt tankat. Ja, som jag fick den. Då ville jag också försäkra min bil. Mm. När jag var hemma här. Det är ju rätt läskigt om någon skulle stjäla den. Då skulle jag betala NASA 50 miljoner. Så jag ringde Folksams kundtjänst. Och ville försäkra bilen. Och jag undrar också, jag ringde KAK för att fråga om det gröna kortet gällde på månen. Och om det var höger- eller vänstertrafik där och så. Men sen var den här försäkringsfrågan. Va? Och det ville jag ha då mot stöld. Och sen ville jag ha vagnskada om jag krockar med någon. Och sen framförallt bilräddning. Boxering till närmaste verkstad var jag intresserad av. Månen har väl ni alla någon gång suttit och kuttrat under. Om inte ska ni absolut prova det. Det är rätt stämningsfullt faktiskt. Men vem är det nu egentligen som äger den här omsvärmade augustibollen? FN har deklarerat. Och alla nationerna har skrivit under på detta också. Att mänskligheten äger månen. Och det betyder... Du och jag och Lisa och... Precis. Kalle Svensson och alla, vi äger var och en. Vi äger tillsammans hela månen. Om vi delade in månen i tomter och antar att det är 5 miljarder människor i runda tal på jorden. Mm. Och alla får sin måntomt. Så får var och en 10 villatomter. Ett område som är ungefär 90 gånger 90 meter. Låt
stjärna. Långt om bort vill vi så gärna. Stjärnorna har makt det här. Men säg, vem äger himlen? Häromdagen landade ett rymdskepp på vår jord. Det hade några sällsamma små varelser ombord. Is there life on Mars? Skrattar åt blanka raketen som landar mitt på hans mage. Allt medan solen går sakta ner. Säg mig, vart tar den vägen? Titta in i min lilla kajuta. Genom hjärtats och kärlekens dörr ska vi krama varandra och njuta som ingen annan har gjort förr. Vi har en stjärnraket som når på dagen 500 ljusår. En verklighetsutflykt i fantasi som tillfredsställer med din stolta yeah, you are star. Hallå, hallå, upp i det blå, ja blå, ja blå. Hem mot en fjärran hamn styr jag nu, ut i vetenskapens namn. En halv Råsunda läktare fylld av sångstjärnor. Vi har hört här i tur ordning Nora Brockstedt, Hybris, Peter Pan, David Bowie, Jussi Björling, Kerstin Paulsson, Åke Grönberg, Vargen, Rolling Stones och Povel Ramel. Det flyter in tips här. Pliskar och plaskar, och rätt vad det är så får vi en liten flaskpost där det står ps. Ted Ström har gjort lite bra låtar. De kanske ni kunde använda så. Och direkt slår vi till och fångar in det i våra stora fångstnät. Ted Ström, hyllning till vattnet. De här låtarna, det kommer nämligen en till i nästa Eldorado-timme. Det är ifrån ett kommande tv-program, De fyra elementen. Alltså boka in söndagen den 27 juni. Klockan 7 i TV2 så börjar det med avsnittet om luften. Sen kommer det ett till om vattnet söndagen därpå. På samma våglängd. De kolliderar här. Det är två stycken brev som slår ihop mitt i Eldoradoströmmen. Här har vi ett brev ifrån Ulla Turusen är någonstans i, ja, hon har massor med vita moln som svävar på ett blått molnpapper och hon vill höra John and Vangelis some How I'll Find My Way Home, och så vill hon slå ett positivt slag för tjejsegling, hur det nu går till. Ja, sen slog hon ihop sin påse med någonting från Japan. Kyoto förstås. Ove Konradsson från
Han befinner sig där, han skriver ett lite kluttrigt brev här som innehåller diverse väderleksrapporter, regnigt och 20 grader varmt, om ni är intresserade är vi inte. Sen ska han till Hawaii och vill slippa svårläkta sår och skrivkramp och ska hälsa till halva mänskligheten nu när han är ute och traskar runt med samma låt förstås, John and Vangelis med I'll Find My Way Home. John and Vangelis rinner över kanten. I'll find my way home. Snart rinner en drado samma väg. Brev till på samma våglängd? Ja, gärna det. Ni kan ju stoppa dem i frysboxen då över sommaren. Eller skicka dem nu för att hålla redaktionen kokande. Protester, fanfarer och annat konfetti kan ni fortfarande skicka till Eldorado, Sveriges Riksradio 105-10 Stockholm. Märk det hela, skepp och hoj! Stockholms skärgård? Ja. Ja, den är väl vacker. Jo då. 24 000 öar. Ja, det är ju många. Ja, men det är ju mer än så. Det är fantastiskt. Det är ett av de vackraste områdena i världen. Så entusiastisk är engelsmannen Alan Tapsell, född i Cornwall 1924. Alan har bott i Sverige sedan 1950 för att han tycker om att bo här. Han har också skrivit en bok om Stockholms skärgård. Den är på engelska och heter Northward but Gently. Den boken är förmodligen den mest lyriska och uppskattande beskrivning jag någonsin läst om skärgården. Han skriver om de yttersta öarna i Stockholms skärgård. Att där är som världens ände, naturens färgskala i den nordiska, med en lågmäld prakt och skönhet som är helt unik. I själva havsatmosfären finns en storslagen, himmelsk gränslöshet. En känsla liknande den i fjällen eller på hedarna. Skärgårdssommaren bjuder inte på något överflöd som i södra Europa. Nej, skärgårdssommaren är intensiv och ändå dämpad. Där finns hela tiden känslan av obeständighet och ostadighet. Någonstans finns ett hot när vädret är vackert och ett löfte när vädret är dåligt. Så skriver engelsmannen Alan Tapsell i Northward but Gently, boken om Stockholms skärgård. Boken är utgången, svår att få tag på alltså. Men själv så hittar jag den på bokrea för 12 kronor. Ja, såklart. Bättre än att läsa om Stockholms skärgård är förstås att vara där. Ta sig dit. Med kajak, motorbåt, segelbåt eller Vaxholmsbåt. Jag klarar alla släkta fyrar på erotikens ocean. Jag klarar alla släkta fyrar på erotikens ocean. Just det, vi seglar i siden. En lyxkryssning på söndag morgon. Ni har hört Richard Wagner alldeles nyss. Det här var en gång i tiden en signaturmelodi till programmet Café Midnatt. Richard Wagner, amerikansk vrakplundare och harpunsångare, sjöng och spelade i Oceans. I radioarkivet. Nej, nu läser han fel igen. Det ska heta I rymdarkivet. Stefan Wermelin har krupit i de kosmiska katakomberna. Och här hör vi honom, vår speciella arkivmullvad, Stefan Wermelin! Rymdåldern inleddes 1957 när ryssarna, som vi kallar dem på den tiden, skickade upp Sputnik 1. Jag kommer mycket väl ihåg det, för jag skrev det på omslaget till min historiebok 1957. Jag tänkte att det här måste vara ett bemärkelsår. Och det blev det. Det var inledningen till det stora rymdäventyret. 1959 så hade Anne Jara premiär, Rymdoperan. I programbladet har Harry Martinsson skrivit om Anne Jaras idé. Den berättar om en resa i världsrymden i en mycket avlägsen framtid.
Aniara vill i konstens spegling ge en bild av vårt moderna kosmos, där glädjen dansar med skräcken, medan framtiden, symboliserad i Aniaras världsrymd, väntar oss som förintare eller förlossare. Vilket det blir vet ännu ingen. Men framtiden var inte så avlägsen. Redan 2 år senare så svävade Yuri Gagarin omkring ute i rymden 1961. Spänningen var stark inför starten. Så kom signalen att den hade gått lyckligt. Och redan innan rymdkabinen hade gått in i sin bana kunde major Gagarin meddela att han såg jorden under sig, höljd av rök. Himlen hade där uppe varit mycket, mycket svart, sa han, medan jorden hade blånat under honom. Han hade tydligt kunnat se både Amerikas och Afrikas konturer under sig, liksom de stora öarna. Steve Miller Band, svävande någonstans högt där uppe. Vi ser dem knappast, de glider just över taket där och nu är de rakt in i den stora molnbanken. Vi har i alla fall noterat innan de smetar Fly Like an Eagle med Steve Miller Band. Under tiden ute på staden, nere i, på marknivå, repertoaren ryker av rullar och remsor på parketten. Jag skickar ut mig själv. Hollywood Hotel. En jänta bakom järnridån. Så kunde den ha hetat. Eller Kullagulla mot Kreml. Eller En tösabit i terrorbalansen. Men den heter Utrikesreportern. Vad jag försöker säga är att hon som spelar reportern i filmen Utrikesreportern är en osannolik liten sötnos. Naiv, näpen, felplacerad. Genom att kalla filmen Utrikesreportern vill filmbolaget få dig att tänka på Hitchcock-trillern Utrikeskorrespondenten. De filmerna har inget gemensamt. Utrikesreportern är en promenadthriller. Det är behagligt med kvinnlig hjälte. Men ge mig en panter istället för en kissemiss. Gärna meningslös och fluffig underhållning. Men i så fall vill jag ha en laddning. Det kan vara chockerande, fnissigt, vidrigt, elegant, sensuellt eller tårdrypande. Utrikesreportern är bara en promenadthriller. Vilset, spankulerande. På slutet, i tankspritt, tilltrasslad joggingstil. Men förtexterna var raffinerade. Med dunkla, droppande sping som ekolod i svarta natten. Då fick jag 4,5 kall kår, ungefär 2 decimeter upp härifrån stolsryggen räknade. Behagligt. Sen kom filmen. Som du nog förstår att jag inte kan ge vare sig guld, silver eller brons. Denna franska kvinna heter Amélie Morin, förmodligen Morin, och det hon sjöng var 33, alltså 33. Trea, trea. Stockholm, även kallat Nordens Venedig. Namnet Stockholm dök för första gången upp i urkunderna år 1252. Enligt dåtida snack projekterade Stockholm av Birger Jarl i skydd av en simultant uppförd fästning. Stockholm har sedan varit skådeplats för välregisserade scener och sammanstötningar, varav kan nämnas Stockholms blodbad, sommarolympiaden 1912.
Stockholmsutställningen 1930, Berzeliepark-bråken på 50-talet, modskravallerna och kårhusockupationen på 60-talet, samt öppnandet av en oöverskådlig härva hamburgerrestauranger, salladsbufféer och vampdiskotek på 70-talet. Ej att förglömma Stockholms stabskompani, Stockholms superfosfatfabriksaktiebolag samt Stockholms studentsångarförbund. Omsjunget är också Stockholm i örhänget och svetsloppan för stunden. Stockholms melodi. Sångsolist T. Wallin. Totte sjöng Tob. Våran Wallin i rollen som digital dandy. Brinnande betong, läspande löv och Björn Jison Lind. Hämtat från samlings-LPn Eldorado, Stjärnornas musik. Sveriges Riksradio, program 3, klockan är 10. Eldorados sista timmen innan sommarlovet. Eldorados sista sändningen i siden innan sommarlovet. För nu är sommaren här med säck och aska och sura svanar. Ni kan ställa in radion på oktober, för då tror vi nog att Eldorado är tillbaka på söndagarna igen. Någon gång när stjärnorna tänds i oktober. Amerikaner, The Quick. Låten här, Twisted. Vi håller på att montera ner våra hängande trädgårdar och vår sjunde himmel. Det är så skruvar och muttrar ryker om det. Eldorado. Lyx när ni lyssnar. Nej, nej. Eldorado. Lyx så ni lossnar. Lossnar. Randy Crawford, ifrån albumet Windsong kom Don't Come Knocking. Och nu i vår serie Janne Färm kartlägger kosmos, följer hemligheten bakom hela härligheten. Varsågod, paljettspaken! Anders Palm är, som jag tidigare sa, frilansjournalist och lindrigt sagt rymdfreak. De tre bästa filmerna han någonsin sett, det var Kapten Blod med Errol Flynn och Emil i Lönneberga, plus den polska mastodontproduktionen Korsriddarna. Här ska ni nu få höra hur Anders löser problemet: vart tar vi vägen och hur tar vi vägen när det blir för trångt och trist och dags att ge sig av. Att göra om planeten Mars så att människan kan bo där. Det där kallas för planetary engineering på engelska. Lite planetbyggeri ska vi kanske omvandla säga på svenska. Det handlar då inte direkt om att bygga en planet utan om att transformera den. Göra om den så att den blir beboelig och så att människan kan bo där och trivas där. Men efter det blir nästa grej. Första resan till en främmande sol. Då finns det en som säger att vi ska bygga ett rymdskepp. Nu tror inte jag själv det. Jag tror att människan kommer att ta
och göra det enkelt för sig att ha en asteroid. Det är en liten klippvärld. Mellan Jupiter och Mars så finns det något som heter asteroidbältet. Och där kretsar en mängd sådana här världar i olika storleksordningar. Man ska ta en ordentligt stor sådär rackare. Och där menar jag att asteroiden Eros är den bästa. Den är potatisformad. Och då gör man, urholkar man den. Så gräver man ut grottor och så inne och fixar till det bekvämt för sig. Så tar man ombord ordentligt mycket människor. Det får inte vara för få människor. För då blir de deppade och börjar slås med varandra och så vidare. Va? Och det finns en här kritisk gräns neråt. Det måste vara så lite killar som kan träffa tjejer och lite så, va. Annars så blir oro i leden där inne på den här världen. Och jag menar att man ska ha också blandat, man ska ha åldringar och barn med också. I den här potatisen? Visst, i potatisen. Och ska man ha djur, husdjur, sjöar ska man ha där inne, liten sjö, fiskar, gräshoppor, allting som behövs. En konstgjord sol, man får ett ekologiskt system, en värld där allting rullar, va? Atomkraften räcker inte till för den här uppgiften att slunga den här världen i väg mot närmaste stjärnan. Det är för litet. Atomkraften är rena knallpulvret. Klarar inte av den här saken. Utan vi måste ha materia, antimateria drift. Och har man antimateria i en burk och materia i en annan och låter de där två smacka ihop, då får man den 100-procentiga energiutvecklingen. Då får man kräm till 1000. Och då är en lämplig kandidat Alpha Centauri. När Alpha Centauri ligger på ungefär 4,3 ljusår ifrån oss. Så när man kommer fram får man då hoppas att det finns någon planet där. Pyronaut och Astroman, ska vara Saturnus söner, Adolfsson och Falk steppade in med bredaste brätterna. Senaste sviks från Keps Kennedy. Al centro della musica, Eldorado Italiana. Roma, la direzione e i direttivi dei gruppi parlamentari liberali si sono riuniti sotto la presidenza dell'onorevole Malagodi per un esame della situazione politica. Anna Oxa. Jo, så heter denna italienska kvinna. Io no. Och därmed har det blivit hög tid här i Eldorado. Vi lyfter på locket till litterära lådan. Blädder, blädder, blädder. Blädder, blädder, blädder. Nu har sommarens sirener slagit ut. Det tjuter i sirenperson. Det väser och bläddrar bland bladen. Hängmattorna fylls av folk. Alla är de på jakt efter någonting läskande. Någonting isande. Läsning. Jag har några förslag. Det finns tre mackar. Ross MacDonald, skriver Kalifornien deckare i Bogart-stil. John MacDonald skriver om den brunbrände Travis McGee guppande på sin båt The Busted Flush i Fort Lauderdale, Florida. Och så känner du säkert till Big Mac, Maxi Mac, Ed McBain. Alla hans polisromaner om 87:e distriktet är smarta och svängiga. Lämpliga att läsa på badstranden med havets... andhämtning som
bakgrund. Men John D. MacDonald, tillbaka till honom. John D. är en riktig iller vid skrivmaskinen. Skriv. Mer än 60 romaner har han vispat till. 19 handlar om Travis McGee. Jag har just läst den 19, alltså nyaste. Titeln är Free Fall in Crimson. Det här är snabba berättelser. De sveper fram genom Florida-drömmen med hård puls och galanta gas. I Free Fall in Crimson handlar också om motorcykelslödder. John D. MacDonald samlar alltid såna här miljöer och personer som är bizarra och låter dem mötas. I nya boken finns också snabba kliv i Hollywoodmiljö och fluffiga luftfärder upp genom rymden. Det är ett filmteam som gör en film om varmluftsballonger. Men pröva nu och läs på engelska. Nej, det är så svåra ord och då måste man slå upp i lexikon och det är så tråkigt. Hallå där. Latmaskar, slöfockar och hängtorskar är hopplöst folk. Och särskilt roligt får de inte heller. Vill du leva ett liv i lyx och känna både fläkten från verkligheten och unna dig flytet från fantasin, då får du jobba lite. Skaffa ett sånt här 6-7 cm lexikon tjockt ungefär och slå upp varje ord. Läs 4-5 sidor varje kväll och skriv upp alla de svåra orden och slå upp dem och lär dig dem. Efter några veckor är du inne i engelska språket. Om du har en normal start från början vill säga. Och det har de flesta svenska. Så pröva med John D. MacDonald, Free Fall in Crimson. That Girl, Glenn Frey. Från albumet No Fun Allowed. Glenn Frey, bara för dig och mig. Eldo Rado. Puff, vi seglar i plumpum siden. Vår kryssningsreporter Stefan Wermelin gör här ett smidigt strandhugg. Furusund är nästan skärgården, en ö som är nästan fastland. Ligger och gottar sig i vattnet nästan vid Ålands hav, nästan inom bekvämt avstånd från Stockholm. Nästan förstörda av färgtrafik och bensinstationer och seglare och kampare och nybyggnader, fast nästan en bevarad idyll från sekelskiftet med gulliga små hus och rustik skärgårdsbebyggelse. Furusund, det är här det stora äventyret börjar. Furusund, det är här som folk bara passerar förbi på väg till sommarstugan. I Furusund är man nästan framme. I Furusund stannar man till vid korvkiosken för två med mos och tillbehör. Bara senap på bröd. Ja. Och senap på ketchup på den. Ja. Hopp, stopp. Oh, nej. Okej. 28 kronor. Och två stycken pucko också. Den här måndagskvällen är färgkön bara 6 bilar lång. Alla sitter kvar i bilen hela halvtimmen. Utanför så kråmar sig sommaren och kluckar alla båtarna helt förgäves. Det är nästan ingen som lyssnar. Färjan anländer igen ifrån Yxlan, klonkar och bonkar och skälper i land den sedvanliga lasten av 4 Volvos, en Mersa, 2 gamla skåpbilar och en stor truck. På varje färja medföljer också 2 små tjejer som ska till kiosken. Furusund så här års är precis innan säsongen så är det väldigt avslappnat. Dofterna från havet kommer mest med de passerande årens båtar. Den fantastiska stockholmska skärgården står som kuliss runt färgen. Ett ovanligt dötråkigt förortstorg i suveränt vacker omgivning. Furusund är bara nästan allting. Utanför Furusund är det alldeles allting. Alldeles fantastiskt. Där flöt han in igen, Ted Ström, med en segelserenad. Att segla heter den förstås. Smygpremiär speciellt, exklusivt i Eldorado, finns bara i denna form. Än så länge, kommer i tv dock. I Eldorado, just nu sista söndagssändningen i Siden, i skvalkanalen där havet vickar på höften. Mm.
brinnande bränningen med tamtam i tinningen flaxade Roxy Music förbi. En febervåg, en magisk motorvåg, main thing från nya LP:n Avalon. Och nu över till utkiken, Pontus Enhörning. Om man står vid havet en molnfri natt och ser ner i vågorna, så blänker där 10 000 och åter 10 000 små kristaller. Det är stjärnorna. Man vänder ögonen upp mot himlen och undrar hur det egentligen ser ut där uppe. Om det finns liv på andra planeter. Det kanske finns de där små gröna männen. Eller det kanske är gyttjebollar med 8 olika armar. Eller så kanske man tänker på framtiden. På 1800-talet skrev författaren som Jules Verne och H.G. Wells osannolika påhittade berättelser med fantastiska inslag med resor till månen. Det var fantasi i deras århundrade, men verklighet i vårt. Det var en science fiction. En av vårt århundrade mest berömda science fiction böcker är Stiftelsetrilogin av Isaac Asimov. Det handlar om framtiden. Långt, långt fram i tiden. Det är historien om stiftelsen. Stiftelsen som hotas av imperiet. Det är också berättelsen om Harry Seldon, en fantastisk vetenskapsman, och hans Seldon-plan. Planen som ska föra det krympande stiftelsen till en ny blomstrande period. Seldon-planen, en blandning av historia och sannolikhetskalkyl. Med nya råd som får öppnas bara vid bestämda tidpunkter. Tiden går. Seldon-planen löper på. Hjältar och fiender förgås, men Seldon-planen består. Stiftelsetrilogin av Isaac Asimov. Det är fantasi i vårt århundrade, men kanske en verklighet i nästa. Eller i nästa. Eller i nästa. Eller i nästa. Eller i nästa. Stjärnstoft faller genom gyllene ljusår. Space Oddity med David Bowie. En champagneslager från 1969. Ett gyllene år. Eldorado betyder, som ni säkert inte vet, det gyllene landet. Ett land täckt av guld, guld, guld. Guld, metalliskt grundämne, kemiskt tecken Au, täthet 19,32, atomvikt 196,967. Smältpunkt 1063 grader. Jämför guldbröllop, guldhamster, guldbaggen, guldkalven och gyllene snittet. På engelska gold, och då också titeln på sång med gruppen Sniff and the Tears. Stjärnor med gyllene hjärnor. Gruppen Sniff and the Tears, med en sång om Eldorado, legenden. Gold heter sången, från Ride Blue Divide, nya LP:n med Sniff and the Tears. Snyft och tårar.
Det är sista programmet nu för sommaren. Det blir inga mer Eldorados. Det följer oktober. Eldorado betyder på svenska söndag i siden. Programmet producerades med passion och precision av Kjell Arling, Lars-Göran Nilsson, Lennart Breklin. I övriga huvudroller: Stefan Wermelin, Pontus Stenhagen, Janne Färm, Lena Palmqvist.